Nu pågår en arkeologisk utgrävning vid Torrbacken i Täby. På plats är Lisa Hartzell från Stiftelsen Kultur och Miljövård. Vi är här och gör en arkeologisk förundersökning för att vi befinner oss på ett gravfält och här vill kommunen dra om sträckningen på en cykelväg. Det är viktigt för kommunen att inte göra åverkan på några fornlämningar och därför finns experter på plats. Det vi vet finns i gravarna är oftast kremerade rester av människor och i slutändan hamnar det på ett museum som det fyndfördelas till. Och vi har grävt här och hittat att det faktiskt verkar vara en grav här som man ser på de här stenarna som ligger där uppe. Så det var kul att kunna hitta det. I området växer även backsippor och andra värdefulla arter och inte heller de påverkas negativt av byggandet. Man får en tydligare bild av det här gravfältet och lär sig lite mer om forntiden på just den här platsen.